Idag ska vi fortsätta med vår Disney-julkalender. Lucka nummer 16. Assistenten, visa. Assistenter, menar du va? Där. Vad är den? Där. Öppna. Ja, Peter Pan, det alla känner igen. Peter Pan. Hoppas det är som tecknande. Den har ni sett va? Ja, säkert. Har du sett? Okej, nu visa om det är samtecknad. Räkna också hur många sidor. Bara fortsätta. Försök inte täcka för bilden så de ser. Ja, fortsätt. Nej, inte hoppa över. Fortsätt, det är snart klart. Kom igen. Hur många sidor? 24. Som vanligt. Ja, det var allt. Tack för att ni kollade.